Ace Frehley är död. Han avled på sjukhus i Morristown, New Jersey. Torsdag den 16 oktober klockan 18.16 New York lokaltid. Vilket motsvarar 00.16 i Sverige. Allt enligt Ace publicist Lori Losarian. Det här efter att livsuppehållande behandling hade avslutats. Ace somnade in stilla tillsammans med flera nära och kära. Bland de som har nämnts är fru Jeanette, dotter Monique, sina syskon och Peter Criss med fru. Strax efter så började kondoleanserna att strömma in från hela världen. Och i Sverige så vaknade vi till budskapet om att Ace var död. Men låt oss gå tillbaka och följa en tidslinje över Ace sista tid i livet. Det här är baserat på en grundlig genomgång av uttalanden från familj, bandmedlemmar, vänner och officiella kanaler. Ace spelade sin sista konsert den 5 september i Uptown Theatre i Providence, Rhode Island. Cirka den 25 september så faller Ace i sitt hem i Sparta, New Jersey. Som vi har kunnat lista ut, troligen i sin källarstudio och troligen på en mattkant. Han kommunicerar med vänner såsom Eddie Trunk och en icke namngiven journalist på Guitar World som beskriver fallet som mindre, eller som Ace uttryckte sig, I'm all good. Officiellt så ställs en enda spelning in och det är den som är den 26 september. Den 2 oktober faller Ace i sitt hem igen. Den här gången katastrofalt. Troligen är källartrappan inblandad. Han skadar i alla fall huvudet svårt. Och enligt en intervju i Guitar World så har Ace tidigare berättat om sina kända balansproblem. Vilket troligen bidrog till fallen. Den 3 oktober så får Ace kompband ett internt besked om att hela turnén ställs in. Bland annat så får trummisen Scott Coogan det här meddelandet. Och börjar genast att söka andra jobb via sociala medier. Måndag den 6 oktober går ett officiellt meddelande ut om att hela turnén är inställd på grund av pågående medicinska problem. Under tiden vårdas Ace medvetslös på Morristown Medical Center, på ett traumacenter där. Troligen ditflugen med helikopter från Sparta på grund av skadans art. Han ligger i respirator med en svår hjärnblödning under hela den här perioden. Familjen tar så småningom beslutet att avsluta den livsuppehållande behandlingen. Torsdag den 16 oktober, någonstans mellan klockan 15 och 18. Den innersta kretsen informeras. De första inofficiella ryktena sprids, bland annat av Ricky Rocket, cirka klockan 15. Betrodda journalister såsom Mitch Laffoon, cirka 15.30. Och kompbandet postar hyllningar eller
det som kallas för svarta rutor. Eddie Trunk bekräftade i radio cirka klockan 15.30 att Ace inte mår bra. Torsdag den 16 oktober klockan 18.16. Paul Daniel Freely dödförklaras officiellt på sjukhuset i Morristown. Den officiella publicisten bekräftar dödsfallet för media och distribuerar familjens uttalande. Ace avled fridfullt. Det är väldigt många som har publicerat sina minnen och sina runor kring Ace. Och hela världen har fyllts med kondolenser och minnesreportage. Jag vill nämna 2. Dels handlar det om Brendan Snyder som har gjort en 10 minuters special om vad Ace betyder för honom. Man kan säga att just det avsnittet trattar ner vad väldigt många andra har sagt och berättat. Stefan Adika, tidigare basist i Ramones, numera poddare, har gjort en intervju på närmare 30 minuter med Ace Frehley innan han gick bort. Men han har nu lagt ut alla 37 minuterna. Den är inspelad i Ace hemmastudio och den pratar väldigt mycket om det vilda 70-talet och en hel del annat också. Värd att titta på. Och bland de svenska så vill jag i synnerhet nämna Alex Bergdahls minnesruna. Och kanske ni ska ta en titt på Destroyer Alive som har pratat om sina minnen. Med gästen Niklas Lidal. En minnesplats håller på att sättas upp vid hörnan av 23rd och 8th Street där Ace hade sitt fotsteg på omslaget till Dress to Kill. Det här rapporterar Matthew Sterling som bor i New York och har delat med sig av de här bilderna. Dress to Kill-boxen är någonting vi har väntat på väldigt länge. Nu är den på gång och det finns överraskningar i lådan. 2 av inspelningarna som användes till Kiss Alive ligger här. Det är konserterna den 16 maj i Cobo Arena i Detroit, Michigan. Och den 20 juli i RKO Orpheum Theater i Davenport, Iowa. Det som skiljer de här båda konserterna från de snuttar som har använts på Kiss Alive är att det här är mer ett råformat än de som sedan användes på Alive. Sen finns det väldigt mycket outtakes, det är demos, alternativa versioner och en hel del gottis i lådan. Vi kan undra, vad kostar den här? Ja, ska man köpa den från Kiss Online som har första sing på boxen, då finns det en LP-utgåva och den kostar ungefär 5 500 att få köpt och skeppad ifrån USA till Sverige. Sen är frågan ifall Trump-tarifferna på något sätt påverkar leveransen, vilket jag vill låta vara osagt. Det finns också en CD-utgåva och den kostar närmare 4 000 kronor. Releasedagen, det är den 31 oktober som råkar vara min födelsedag och samma kväll som Anders Teigner och Jörgen Holmstedt uppträder på Stöda teatern där de kommer prata om nostalgin krig okej. Men tillbaka till lådan. Kommer den att säljas på andra ställen? Ja, troligen. Men när? Det finns ingen som helst information om. Och vi avslutar och berättar om en annan nyhet. Och det är någonting som kallas för Amazing Hits by Kiss. Där Sweden Symphony Orchestra och Mickey D Band har slagits ihop för att kunna presentera Kiss-låtar. Det här kommer äga rum nästa år, alltså år 2026, där man spelar i Örebro, Helsingborg, Jönköping, Göteborg och Västerås. Kan det tillkomma orter? Vi vet inte ännu.
Och med det så vill jag säga slut för idag. Tack för idag. Vi är snart tillbaka igen.